Bankerna hamnar ofta i en diskussion kring bristande miljöansvar eftersom de lånar ut pengar till och även investerar i fossilintensiva företag och på så sätt bidrar till att exempelvis oljebolag kan fortsätta sin verksamhet. Det har höjts röster för att klimatfrågan skulle kunna lösas snabbare om bankerna slutade låna ut pengar till de här företagen. Men bankerna menar å sin sida att det inte är så enkelt. Jag har full förståelse för att det här är en otroligt komplex fråga. Och det är också så att vi sitter inte med några självklara svar. Men lite grovt så kan man säga att vi kan bedriva omställning och hjälpa till i omställningen på två sätt. Och det ena, det är genom att säga nej till alla typer av investeringar. Och det gör vi faktiskt också. Vi gör det i de sektorer där vi ser att det finns inga som helst möjligheter att de här kan ställa om inom rimlig tid. Det andra sättet, och här får vi ju fullt stöd på forskningen, det är genom att säga så här, vi måste hjälpa till i en dialog med företagen. När vi pratar med företagen och ställer krav på dem och säger att om ni ska få pengar av oss för att göra era investeringar, då ska investeringarna leda till att det blir mindre utsläpp och vara i linje med de olika avtal som finns, till exempel Parisavtalet. Och den dialogen, den är viktig för att vi ska leda till en omställning. Men vad skulle då hända om bankerna helt enkelt drog bort finansieringen av exempelvis bolag som producerar fossila bränslen? Jag tror vi måste börja att sätta det lite grann i perspektiv. Fossila bolag är en väldigt, väldigt liten del av bankernas totala balansräkningar. Ska man verkligen komma åt de utsläpp som sker i våra kundföretag, ja, då är det helt andra sektorer som är viktiga. Då är det till exempel byggsektorn, det är energisektorn och det är transportsektorn. Men det är klart att vi kan ju inte heller säga tvärstopp till att investera och finansiera i de här bolagen. För de är en del av ekonomin, och så vi stopp till det, ja, då kommer vi också säga helt stopp för den ekonomiska utvecklingen. Så vad vi måste göra är att igen bidra i en aktiv dialog där vi tvingar och påverkar bolagen till att göra just investeringar som leder till ökad hållbarhet och mindre utsläpp på sikt.